Krafttag mot tiggeriet. Nu skärper Socialdemokraterna politiken. Jag, efter en nyhetsvecka dominerad av hur svensk flyktingpolitik skildras utomlands kallade Socialdemokraterna till presskonferens i fredags. För att förebygga framväxten av ett ett Sverige, som man uttrycker det föreslår man nu tuffare tag på en rad områden. Nu är det plikt, ordning och reda som gäller. Vi ger möjligheter, vi bygger möjligheter tillsammans. Vi bygger vår gemenskap, det är samhällsbygget som är påbörjat. Min idé är vi också att jag som individ gör mig bästa. Och det är traditionell socialdemokratisk politik. Rätt och plikt. Nu säger jag välkommen till Lena Rådström båstad Socialdemokraternas partisekreterare. Tack. Ledorden för era ny, nya riktlinjer inom socialdemokratin är alltså rätt och plikt, ordning och reda. Det där med plikt, varför har det gamla ordet dammats av plötsligt? Men Vi ska väl komma ihåg att ett samhällsbygge bygger på en Att Du har en plikt att eh, göra din sak för, för samhället på samma sätt som vi säger att samhället har ju också en, en skyldighet att finnas där för dig. När vi investerar i utbildningsplatser för att människor som inte har ett arbete ska kunna utbilda sig och komma ut på arbetsmarknaden, så säger vi också att ja, men det är också din... Eh, plikt som, som arbetslös att faktiskt göra det anställningsbar. Ja. Men vi ska komma ihåg att det finns både en pliktdel och det finns en, mm. eh, en rättighetsdel. Och jag tror den här Rättighetsdelen känns bekant med socialdemokratin. Men varför, och Plikten fanns ju också för länge sedan inom socialdemokratin och betonades. Men vad är det som gör att det är viktigt för er att betona det idag? Ja, men vi ska komma ihåg att ska ihåg Det finns två delar, och det är väl alltid det som politiken handlar om. Men vad är ja, det Sverige idag som gör att det känns aktuellt för er? Vi, ska komma ihåg att teman, vi socialdemokrater går till partikongress i april. Temat för kongressen handlar om trygghet i en ny tid. Det är ordning och reda, vi pratar om rätt och plikt. men det är fokus på trygghet i en ny tid. Mm. Vi kan se att Vi har ett Sverige som inte håller ihop idag och det vi behöver visa. Att, men hur skapar vi ett mer jämlikt Sverige? Jag tänker på här att era politiska motståndare ibland kallar Socialdemokraterna för bidragspartiet. Är det här plikttalet ett svar på det? Ja, men så här, Vi tror att Sverige ska ha starka trygghetssystem om du blir sjuk om du inte har ett arbete. Moderaterna de säger att ja, okej okay. Vi vill stå för en tydlig och en hård linje, men man är inte beredd att svara upp med starka välfärdssystem. Ja, vi socialdemokrater vi tror på en stark välfärd. Vi vill att det ska finnas möjligheter om du är sjuk om du inte har ett arbete. och känner dig trygg. Mm. Och känner ni... trygg. Ja. Ändå är ni noga med att betona att alla som kan ska jobba. Är det inte så idag? För oss så handlar det om att Samtidigt som vi investerar i nya utbildningsplatser eller stöd om du inte har ett arbete, så betonar vi också att ja, men, kan du jobba, så ska du arbeta. Det kanske inte all... Vilka riktar sig den uppmaningen till? Ja, om du inte har ett arbete idag, så har du en skyldighet att göra det anställningsbar. När vi investerar i, i skolan, så är det klart att du som ung har också en skyldighet att faktiskt se till att –när du kommer till skolan, studera Men om lära vi, om dig om saker. Vi blir lite konkreta saker. Vilka, vilka behöver höra det här, att jo. alla som kan ska jobba? Vilka tycker att det inte är så idag? Nej, men jag tror så här, att pratar vi om rätt och plikt så handlar det om att precis som den lilla gemenskapen som handlar om din egen familj så finns det ett ömsesidigt ansvar i att hur ser vi till att den här familjen eh, håller ihop. Eller hur ser vi till att samhället Sverige håller ihop? Okay. Då finns det det mm. i en När du och statsministern höll en presskonferens då i fredags så twittrade Ann Volger, som en av Stefan Löfvens medarbetare, så här om partiets nya riktlinjer. Ökade krav i skolan, stopp för tiggeriet, hårdare tag mot brottslingar, ansvarsfull flyktingpolitik. Alla ska jobba. Och då svarade Moderaternas pressekreterare, genomgående moderatförslag alltså. Kan du förstå vad han menar? Fast det här är ganska så intressant att när vi socialdemokrater pratar om att ja, här handlar det om att skapa trygghet i en ny tid, så gör vi det utifrån att den socialdemokratiska regeringen har bytt riktning på politiken. Från att det har varit åtta år med stora skattesänkningar, så väljer man nu att över. Kan du den som tycker att det här ser ut som moderatpolitik? Nej, jag kan faktiskt inte förstå det. Därför att när det var en moderatled regering så pratade man om att välfärden var väldigt viktig. Det är därför som man istället då, la 19 gånger mer på skattesänkningar än man faktiskt gjorde på skolan. Eller när man sa att, ja men det är klart att vi vill minska klyftorna, eller utanförskapet som det var det moderata paradordet. Och trots allt så var det insatser som egentligen bara ledde till ökade klyftor. Idag så säger man att ja, vi ska bryta segregationen. Men det var ju åtta års politik som ledde till en ökad segregation. Och det bidrar till Jag tror till ett ändå många, många tycker att det, här, det börjar bli väldigt svårt att skilja eh, ibland Moderaterna men det känner du inte någon förståelse för? Nej, det är för att när vi pratar om ett starkt och tryggt välfärdssamhälle, det är därför som socialdemokratisk socialdemokratiskt ledda regering har valt att lägga 10 miljarder till att anställa fler i skolan. Okej, okay. nu vill jag gå över till tiggeriet som ni vill eh, minska redan i sommar. Varför det? Vi ska komma ihåg att idag så är det ungefär 4 000 människor som tigger ute på Sveriges gator. Och någonstans så vet vi att när vi går till affären, när vi går till bussen, när vi går vid tunnelbanan så ser vi de här varje dag. Det är aldrig som så att det här är en bild som får normaliseras i Sverige att hemlöshet och tiggeri där du utelämna människor som behöver hjälp. Varför kan de inte få be om hjälp? Det är klart att man ska kunna få be om hjälp. Men jag tycker inte att vi som samhälle kan titta på och se när den här bilden normaliseras. Och det är därför vi socialdemokrater, när vi har tagit fram våra riktlinjer till partikongressen, säger att nu handlar det om att jobba med två parallella system. För vi vill få stopp på och hur tiggeri. ska ni göra nu konkret? Och den ena delen så handlar om att insatser i människornas egna hemlander där Sveriges regering har ett samarbetsavtal med eh, regeringen i Rumänien i Bulgarien och där vi behöver hitta insatser på det vi tydligare kan stärka de sociala insatser, insatser för utbildning och insatser för och här Sverige, arbete. Här? Och här i Sverige så säger vi att amen, här så vill vi se över den eh, nationella ordningslagen och där det faktiskt kan innebära att det blir eh, förbud för penningsamling på vissa platser. På privat mark ska det bli lättare att avhysa människor? Så att det är klart att kommer det här betyda att tiggeriet minskar eller försvinner i Sverige? Det är klart att det finns en ambition att, att tiggeriet ska minska. Det är ju inte vägen ut ur fattigdom. Men vi säger inte heller att det ska vara förbjudet att, att be om hjälp. Utan här gäller det att vi behöver jobba med flera mm. insatser och flera parallella insatser samtidigt. Men stopp för tiggeriet som twittrades ut av en av era medarbetare? under presskonferensen. det stämmer inte då alltså. Men presskonferensen, då? Målet är ju naturligtvis att stoppa tiggeriet, därför att jag tycker inte att ett värdigt ett land som Sverige att du ska behöva vara utlämnad till enskilda personer om man vill ge en peng i den där bussen. Ja. eller inte. Och så vill ni ha betydligt hårdare tag mot brottsligheten, för att citera Stefan Löfven. Och ni vill ha fler poliser och kunna sätta människor i husarrest. Och Det här med husarrest, det, det har, om, man, om man tittar tillbaka lite något år så har ni pratat om det ganska ofta. Men vad händer med den här frågan egentligen? Vi ska ju komma ihåg att här handlar det ju om att tidiga och tydliga insatser för bland annat unga människor som har hamnat i, i kriminalitet, men där man tydligt ska bryta den banan. När blir det verklighet? Ja, det här är en fråga som regeringen arbetar med. och där Regeringen har eh, lagt fram flera förslag och där man utreder ett eh, antal förslag. Så att den frågan bereds Regeringskansliet. Det som vi har gjort är ju att i våra socialdemokratiska riktlinjer till partikongressen, Ja, men så lägger vi fram att ja, men här handlar det om att vi måste vara tydliga mot uh, när människor begår brott. Det ska vara tydliga insatser. På samma sätt som ja. vi, vi... behöver också jobba tydligt förebyggande. Kan vi, för om om människor... vi blir väldigt konkreta här. Vem kan hamna i husarrest? Ja, men om du har. Uh begått ett brott, att du ska just kunna hamna i, i husarrest på samma sätt som vi säger att vi vill pröva att jobba med, med fotboja. Det här handlar om en rad insatser för att faktiskt bryta. Unga killar som ska fortsätta gå i skolan, är det så tanken är? Men är ja. hemma på kvällarna eller? Unga människor som har begått brott, ja. ja. Eh, och, eh... Kommer det ett lagförslag? eller hur, hur långt är det igång? Lagförslaget är ju någonting som regeringen lägger fram. Det vi lägger fram nu och som vi presenterade i fredags var ju de riktlinjerna till den socialdemokratiska partikongressen. Mm. Okay. Vi får stanna där. Tack. och Nu vänder jag mig till migrationsminister Morgan Johansson. Välkommen till Agenda. Mm, tack. Jag frågar dig om Socialdemokraternas nya riktlinjer. Vi har pratat om det en stund här, men vi har inte nämnt flyktingpolitiken, för det är ju ditt område. Ni vill ha kvar den striktare migrationspolitiken som infördes efter den stora flyktingvågen 2015, om inte resten av EU enas om en generösare politik. Hur har ni kommit fram till den här ståndpunkten? Får jag bara först innan svar på den frågan, följa upp din fråga som du ställde till, till Lena Båstad när det gäller husarrestfrågan. Det var faktiskt också min okay. frågeställning. Och där, och där ska jag säga att där kommer vi under det här året att gå fram en, en lagstiftning när det gäller detta. Det är under, under utredning och vi kommer att ko, komma fram. Och okay. Det är precis som du säger. Att det, det, handlar, det handlar alltså om att de ungdomar som begår många brott, att se till att de håller sig, håller sig hemma på helgerna och att de också kan vara kan vara på, gå i skolan, det är en mellandel, innan man hamnar i fängelse. Tack för det beskedet. Sen, till mm. ja, sen till den andra frågan, den som handlar om, om migrationsfrågan. Då ska jag säga att där är vi just nu i en, i en förhandling med de andra EU-länderna. Jag tror att ska man lösa den här frågan då, då måste man ha en, en europeisk lösning. var det vi inte hade 2015. Och Det var därför vi fick så, såna stora bekymmer med en mycket eh, snedvriden fördelning av hur man eh, tog hand om alla de flyktingar som kom. Då. Men Morgan Johansson, vad, Finns det något som talar för att EU skulle vilja gå Sveriges väg tidigare väg att ha en generös flyktingmottagning? Det viktiga är att vi får på plats en europeisk eh, ordning. Sen var någonstans eh, det ska... Den, eh, de regelverket ska ligga. Det är naturligtvis det som blir en, en fråga om förhandlingar. Och där vi drar i olika riktningar. För oss är det viktigt att vi värnar asylrätten. Att vi ser till att fler länder delar på ansvaret. Att inget land ska kunna säga att men jag, vi vill inte vara med. Mm. Utan eh, tycka kanske att det räcker att man skickar någon patrullbåt till Medelhavet eller någon polis till någon gräns eller någonting. Okay. Men sen säga nej till att ta emot flyktingar. Så det är viktigt. Det, det är utgångspunkterna för, mm. för oss. Men okay. Men så länge... Resten av EU har en strikt migrationspolitik så kommer Sverige också Och Då är min kommande fråga här. Kriget i Syrien pågår ju hela tiden. Människor fortsätter att fly för sina liv. Varför ska Sverige då inte, oavsett vad resten av EU gör, Sverige är ett av världens rikaste länder, kunna ta emot fler? Jag tror att vi måste ha en, som jag var inne på, för att kunna klara det här totalt sett, då måste EU ta ett gemensamt ansvar. Det funkar inte att, att ett enskilt land att ta så stort, stor del som vi har gjort. Vi har från Syrien gett skydd åt 143 000 människor sedan kriget bröt ut i Syrien. och Vi är det land som har gjort, tagit den allra största delen av det. Vi säger för att, det är klart att om det skulle bli, bli fred i Syrien i morgon kommer det säkert att vara något, någon annan konflikt än någon annanstans som kommer att blåsa upp. Så att för framtiden så måste vi ha en ordning där vi vi faktiskt är beredda att dela på ansvaret. Okay. Sen är detta en dragkamp mellan de olika länderna. Mm. Jag var i Ungern i förra veckan och såg att nästan två timmar med den ungerska migrationsministern. Och vi har helt olika ingångspunkter, utgångspunkter. Jag tror inte vi kommer en millimeter närmare varandra. Mm. Men jag hoppas att vi ska kunna lösa den här frågan. Så så gott det går i vart fall under den här våren under Maltas ordförandeskap. Okej, okay, en sista fråga när det gäller just det här. Miljöpartiet, är regeringspartner, vill ju gå tillbaka till den generösare flyktingpolitiken så fort som möjligt. Och nu säger ni att det är inte aktuellt. Vad säger Gustaf Fridolin och Isabella Lövin om det här? Nej, men så att säga, jag tror att alla är väl medvetna om att det pågår en parallell eh, EU-förhandling här och att, eh, det är, det är det, att det är viktigt på det sättet att, att, så att säga, kunna komma fram. Sen så kan man ju alltid diskutera hur enskilda länder ska kunna ha en, i vissa delar, kunna ha en, mer, en mer generös politik än, den, än det golvet som så att säga EU då kommer att lägga. Men det blir ju en diskussion som därefter får följa. För, Tack förfölja. så länge, Morgan Johansson, men stanna kvar hos oss i Agenda. Nu...